Hallå, ursäkta mig. Ja, vad kan jag hjälpa till med? Jag har lite problem med det här paketskåpet. Jag fattar. Tekniken kan vara krånglig ibland. Ja, precis. Jag försöker öppna min lucka. Har du appen i telefonen? Ja, appen är öppen, men knappen fungerar inte. Vänta lite, jag ska se. Har du Bluetooth aktiverat? Oj, nej, det har jag helt glömt bort. Det är det vanligaste felet här i Stockholm. Nu är det på, men luckan öppnas fortfarande inte. Vänta lite, ibland tar det en stund att ladda. Nu lyser det grönt på skåpet. Vad bra, tryck en gång till i appen nu. Super! Lucka nummer 14 är öppen. Härligt, det funkade. Tack så hemskt mycket för hjälpen. Jag är ny i stan. Ingen fara. Kommer du inte från Sverige? Nej, jag kommer från Tyskland. Jag jobbar här i 3 månader. Stockholm är en väldigt fin stad, eller hur? Ja, jättefin. Men allt är så modernt och digitalt. Det stämmer. Vi gör nästan allt med mobilen. Till och med hämtar paket. Så är det inte i min stad. Man vänjer sig snabbt. Är paketet tungt? Nej, det är bara en bok och lite kläder. Har du fler paket? Nej, det var det enda för idag. Då får jag önska dig en trevlig dag. Tack detsamma. Vad heter appen exakt förresten? Den heter Postnord. Du behöver den för alla paket här. Bra att veta. Jag har mycket kvar att lära mig. Det är normalt i början. Lycka till nu. Tack. Har du också ett paket här? Ja, jag ska precis hämta min nya telefon. Vad spännande. Hoppas du får kul med den. Tack. Hej då och ha en fin kväll. Hej då! Don't forget to use our website langfad.xyz, where you can get essential words and phrases, an Anki deck, and a PDF file based on this lesson. The link is in the video description. Kolla ut genom fönstret. Utsikten är helt fantastisk. Wow, man ser ju hela staden. Och titta där borta. Det är Vesuvius. Det ser så fridfullt ut idag. Ja, men det är en väldigt mäktig vulkan. Jag tycker den här turen med bergbanan är toppen. Jag med. Det är mycket bättre än att ta bussen. Det går mycket snabbare också. Vi är nästan uppe. Har du varit i Neapel förut? Nej, det här är mitt första besök i Italien. Och vad tycker du så här långt? Staden är väldigt högljudd och kaotisk, men helt underbar. Det tycker jag också. Och maten är fantastisk. Ja, pizzan igår var den godaste jag ätit i hela mitt liv. Det säger alla turister här. Imorgon vill jag åka till Pompeji. Vill du hänga med? Gärna. Det är väldigt intressant där. Hur länge stannar du i Italien? Jag stannar en vecka till. Sedan åker jag till Rom. Rom är också bra, men här är havet närmare. Det stämmer. Jag älskar det blå vattnet. Solen värmer verkligen idag också. Ja, det är perfekt väder för en utflykt. Nu stannar vi. Är vi framme? Ja, det här är slutstationen. Vi måste gå av nu. Vart ska vi gå först? Vi går till utsiktsterrassen vid slottet. Finns det något café där? Jag behöver en espresso. Självklart. I Italien finns det gott kaffe överallt. Det var goda nyheter. Kom igen, dörrarna öppnas. Jag följer efter dig. Hoppas det inte blåser för mycket där uppe. Nej, idag är det helt lugnt. Perfekt. Jag vill ta massor av bilder. Jag hjälper dig med det. Vi kan ta en bild tillsammans. Det är en jättebra idé. Nu kör vi! Det här kaféet är verkligen jättemysigt. Ja, det är perfekt för en riktig svensk fika. Förlåt en dum fråga, men vad betyder fika egentligen? Det är en viktig tradition hos oss. Är det bara att dricka kaffe? Nej, det är mycket mer än så. Det är en paus från vardagen. Så man tar sig tid för sina vänner? Precis. Man dricker kaffe och äter något sött till. Det låter ju jättebra. Vad rekommenderar du? Du måste absolut prova en kanelbulle. Heter de inte kanelbullar här? Jo, precis. Det är den stora klassikern i Sverige. Är de väldigt söta? De är perfekta. Inte för söta och med mycket kanel. Okej, då tar jag en kanelbulle. Och vad dricker man till det? De flesta svenskar dricker svartkaffe. Jag föredrar mitt kaffe med mjölk. Det är inga problem. Kaffet här är väldigt starkt. Då tar jag en stor cappuccino. Jag tar hellre en kopp te och en bit chokladkaka. Kakan däremot, den ser också god ut.
Det är kladdkaka. Det är en väldigt mjuk chokladkaka. Jag kanske provar den nästa gång. Fika kan man göra varje dag, ibland till och med 2 gånger. Det är en underbar tradition. Jag gillar Sverige mer och mer. Det var väldigt roligt att höra. Ska vi gå fram till disken och beställa? Ja, jag bjuder idag. Du är min gäst. Det var väldigt snällt av dig. Tack så mycket. För all del. Vad ville du ha? En cappuccino, eller hur? Ja tack. Och kanelbullen. Uppfattat. Leta upp en plats vid fönstret så länge. Det finns ett ledigt bord där borta. Där är det soligt. Perfekt. Jag kommer strax med fikat. Jag ser verkligen fram emot min första riktiga fika. Du kommer att älska det, tro mig. Se strax. Se strax. God dag. Jag står just och tittar på alla olika sorters ostar. God dag. Kan jag hjälpa dig att välja? Ja, gärna. Jag kan inte så mycket om holländsk ost. Det är inga problem. Vi har många sorter av både Gouda och Edamer. Vad är egentligen skillnaden mellan de två? Edamer är oftast lite fastare och har lägre fetthalt än Gouda. Jag förstår. Och vilken smakar mest? Det beror på lagringen. Vill du smaka en bit ung Gouda? Ja, jättegärna. Tack så mycket. Här, varsågod. Den är bara 4 veckor gammal. Åh, den är verkligen mild och mjuk. Precis. Många gillar att ha den på frukostmackan. Har ni någon ost som smakar lite mer? Då ska du prova den här lagrade Goudan. Den har mognat i över 1 år. Den ser mycket mörkare ut. Den har små vita prickar också. Det är saltkristaller. Det är tecken på bra kvalitet. Smaken är verkligen kraftig, men väldigt god. Den passar utmärkt till ett glas vin på kvällen. Vad kostar ett kilo av den här lagrade osten? 1 kilo kostar 18,90 €. Det är ett rimligt pris för den kvaliteten. Vi har faktiskt ett erbjudande på Edamer idag också. Vad är det för erbjudande? Om du köper 2 stora bitar får du en liten burk senap på köpet. Det låter bra. Smakar Edamer gott med senap? Ja, i Holland äter vi ofta ost med en klick senap. Då tar jag ett halvt kilo av den lagrade Goudan. Absolut. Vill du att jag vakuumförpackar den åt dig? Ja, tack. Jag ska transportera den i resväskan. Inga problem. Då håller sig osten fräsk länge. Säljer ni ostknivar också? Ja, vi har ett litet urval av knivar och osthyvlar där borta. Jag tar med den här osthyvlen också. Ett bra val. Var det något annat? Nej, det var allt för idag. Då blir det totalt 23 euro. Kan jag betala med kort här? Ja, självklart. Sätt bara in kortet i maskinen. Här är min kod. Tack så mycket. Här är din ost och din nya osthyvel. Tack för hjälpen och de goda råden. Det var så lite så. Hoppas du får en fortsatt fin vistelse i Nederländerna. Tack. Hej då. Hej då och hoppas det smakar. Åh nej, det får inte vara sant. Hallå, är allt okej? Du ser helt förskräckt ut. Nej, ingenting är okej. Jag har gjort ett jättemisstag. Vad har hänt? Gjorde du illa dig? Nej, men titta på dokumentförstöraren. Den jobbar på som vanligt. Den förstör papper. Ja, men den förstör precis fel papper. Oj, råkade du köra ner ett viktigt dokument? Ja, det var kontraktet till kunden i Berlin. Fy då, var det originalet med en underskrift? Nej, som tur var det bara en kopia för arkivet. Men då är det väl inte så farligt, eller? Jo, för jag hade skrivit ner chefens anteckningar på det. Jaha, hade du de anteckningarna bara på det bladet? Ja, han dikterade dem för mig i morse och jag skrev ner dem snabbt. Kan du inte stoppa maskinen på en gång? Det är för sent. Titta, det kommer bara ut små strimlor nu. Det var verkligen för argligt. Kommer du ihåg vad det stod? Bara en del. Det handlade om de nya priserna och leveransdatumen. Jag kanske kan hjälpa dig. Jag var med en kort stund under mötet. Verkligen. Det vore fantastiskt. Minns du vad han sa om leveransen? Han sa att vi måste leverera senast den 15 mars. Just det, nu minns jag. Och hur var det med rabatten? Han ville ge kunden 5% rabatt om de beställer direkt. Tack, du räddar verkligen min dag. Jag skriver ner det på nytt direkt. Ingen fara. Vi borde nog alla vara försiktigare med den här maskinen. Ja, jag var helt enkelt någon annanstans i tankarna. Sånt händer alla ibland. Vill du gå och ta en kopp kaffe först? Det är en jättebra idé. Jag behöver en liten paus nu. Jag bjuder.
Ska vi gå till köket? Ja, gärna. Jag måste bara lugna ner mig lite. Oroa dig inte mer nu. Chefen kommer inte märka något. Hoppas det. Jag skriver ut kontraktet igen efteråt. Precis. Och sen lägger du det långt ifrån dokumentförstöraren. Det ska jag definitivt göra. Från och med nu ska jag vara mer uppmärksam. Kom nu, kaffet är klart. Med mycket mjölk och socker. Ja tack, precis så som jag gillar det bäst. Här är ditt kaffe. Upp med hakan. Det är bara papper. Tack, du är verkligen en schysst kollega. Det var så lite så. Det är det man har kollegor till. Nu känns det redan mycket bättre. Ursäkta, är den här platsen bredvid dig ledig? Ja, den är ledig. Slår det ner. Tack så mycket. Det är väldigt fullt på tåget idag. Det stämmer. Nästan alla platser är upptagna. Reser du också hela vägen till Polen? Ja, jag ska till Przemyśl och byta tåg där. Jag ska också till Przemyśl. Vart ska du sen? Mitt mål är Krakow. Jag ska hälsa på min syster. Åh, Krakow är en underbar stad. Har du varit där någon gång? Ja, förra sommaren. Jag gillade Gamla stan väldigt mycket. Vad roligt att höra. Och vad är ditt resmål? Jag ska vidare till Berlin. Jag jobbar där som ingenjör. Det är en lång resa. Hur lång tid tar det totalt? Om allt går som det ska är jag framme om ungefär 15 timmar. Det är ansträngande. Har du tillräckligt med vatten och mat med dig? Ja, jag har packat ner några mackor och äpplen. Vill du ha en kex? Jag har ett helt paket. Vad snällt, tack. De ser goda ut. Varsågod, ta för dig. Jag reser ofta den här sträckan. Bor du i Kiev eller i Polen? Jag bor i Kiev, men min familj är utspridd över hela Europa. Jag förstår. Det är viktigt att träffa familjen ofta. Ja, särskilt i dessa tider. Vad jobbar du med i Berlin? Jag jobbar med ett projekt för förnybar energi. Det låter som ett väldigt intressant och viktigt jobb. Ja, jag trivs jättebra. Men det blir en del resor. Pratar du bra polska eller tyska? Min tyska är helt okej, men jag tycker polska är jättesvårt. Polska är verkligen inte lätt att lära sig. Men folk i Polen är alltid väldigt hjälpsamma. Det tycker jag också. Har du en egen lägenhet i Berlin? Ja, jag bor i en liten lägenhet i centrum. Det är praktiskt. Man kommer snabbt till jobbet. Precis. Och du? Vad jobbar du med i Kiel? Jag är matematiklärare på en skola. Matte. Det var alltid mitt favoritämne i skolan. Det hör man inte ofta. Många elever tycker matte är svårt. Jag gillar logik och tydliga regler. Då passar ditt jobb som ingenjör dig perfekt. Ja, det tror jag också. Titta, nu åker vi över gränsen. Oh ja, nu är det inte långt kvar till stationen. Jag måste hitta mitt anslutningståg snabbt sen. Oroa dig inte, stationen i Przemyśl är inte så stor. Tack för det trevliga samtalet. Tiden gick jättefort. Det tycker jag också. Trevlig resa till Berlin. Tack, och ha det så kul med din syster i Krakow. Tack så mycket. Allt gott. Hej då! Hej då! Hallå! Kolla, den här marknaden är verkligen enorm. Ja, det finns så många intressanta saker här. Jag letar efter gamla vinylskivor idag. Gillar du musik från 60-talet? Ja, jag älskar ljudet av gammal vinyl. Där borta finns ett stånd med massor av skivor. Åh, du har rätt. Vi går dit. Jag vill hellre leta efter kläder. Kolla den där blå klänningen där borta. Den ser verkligen jättefin och klassisk ut. Är det en vintageklänning? Ja, jag tror den är från 80-talet. Du skulle säkert passa jättebra i den färgen. Jag ska prova den på en gång. Och jag har hittat en platta med Beatles här. Hur mycket kostar skivan då? Säljaren säger att den kostar 10 euro. Det är väldigt billigt för en så sällsynt grej. Ja, det tycker jag också. Jag köper den direkt. Min klänning kostar 15 euro. Det är också ett kanonpris. Tyget är jättemjukt och kvaliteten är bra. Amsterdam har verkligen de bästa loppisarna. Ja, man hittar alltid någon skatt här. Vill du ta en kaffe efteråt? Jättegärna, det är en bra idé. Vi kan sätta oss vid kanalen. Vädret är ju helt perfekt för det idag också. Jag är så nöjd med min nya vinyl. Och jag är jätteglad för min nya klänning. Det har varit en riktigt lyckad dag idag. Absolut, vi kommer snart tillbaka hit. Nästa gång letar vi efter gamla böcker. Taget, det gör vi. Ursäkta, kolla där under bänken. Åh, det är ju en liten hund. Han ser så ledsen och ensam ut. Var är hans ägare någonstans? Jag ser ingen här i parken. Kom här lilla hunden, var inte rädd. Han har ett fint halsband på sig. Kanske står det ett namn eller nummer där.
Vänta, jag ska kolla efter försiktigt. Kan du läsa något på brickan? Ja, här står ett telefonnummer. Vad bra. Har du mobilen med dig? Ja, den ligger i väskan. Ring på en gång. Hoppas att någon svarar. Hunden är verkligen jättesöt och snäll. Hallå, god dag. Har ni tappat bort en hund? Vad säger personen i telefonen? En kvinna gråter av lycka. Det är hennes hund. Vad heter hunden? Han heter Burek. Burek. Titta, han viftar på svansen. Ägaren bor alldeles i närheten härifrån. Kommer hon till parken nu? Ja, hon är här om 5 minuter. Vi får vänta här med honom. Han är säkert jättehungrig och törstig. Jag har lite vatten kvar i min flaska. Bra, ge honom lite att dricka. Han dricker jättesnabbt. Han var nog riktigt törstig. Vad skönt att vi kunde hjälpa till. Ja, en hund ensam i stan är farligt. Där borta kommer en kvinna springande. Hon ser väldigt lättad ut. Det måste vara Bureks matte. Vi har gjort en god gärning idag. God dag. Vad kan jag hjälpa dig med idag? God dag, doktorn. Jag har ett problem. Berätta gärna mer. Min hud på ryggen är alldeles röd och det svider. Hur länge har du haft de här besvären? Det började för 2 dagar sedan. Har du varit ute i solen nyligen? Ja, jag var på semester i Italien förra veckan. Det var säkert väldigt soligt väder där. Ja, det var jättevarmt och ljust varje dag. Använder du solkräm? Ja, men solskyddsfaktorn var kanske för låg. Det ser ut som en allergisk reaktion. Är det solallergi? Ja, din hud är väldigt känslig för ljuset. Vad kan jag göra åt det nu? Jag ska skriva ut en speciell salva till dig. Hur ofta ska jag använda salvan? Smör in den 2 gånger om dagen, tack. Behöver jag ta några tabletter också? Nej, salvan borde räcka till att börja med. Kan jag gå ut i solen igen imorgon? Nej, stanna i skuggan i 3 dagar är du snäll. Det var synd, men jag förstår. Ha på dig en t-shirt i bomull när du är ute. Okej, det ska jag göra. Har du ont någon annanstans eller har du feber? Nej, det bara kliar och svider lite i huden. Det kommer att bli snabbt bättre med salvan. Tack för hjälpen, doktorn. För all del, här är ditt recept till apoteket. Hej då och ha en fortsatt fin dag. Hej då, hoppas du kryar på dig. Så, nu är vi framme vid min port. Vägen hit kändes verkligen kort. Ja, tiden har gått jättefort ikväll. Det tycker jag med. Jag har haft jätteroligt. Tack för den trevliga middagen på restaurangen. Tack själv. Pastan var verkligen supergod. Och vinet smakade också väldigt bra. Vad kul att du gillade kvällen. Du är väldigt lätt att prata med. Tack för komplimangen. Du är också jättetrevlig. Jag var lite nervös i början. Verkligen. Det märkte jag inte alls. Jo, men nu känns det jättebra. Det var skönt att höra. Jag känner likadant. Vad gör du nästa helg? Jag har inga fasta planer än. Hur så? Vi kanske kan gå på bio tillsammans. Det är en fantastisk idé. Det går en ny film om att resa. Den har jag velat se jättelänge. Ska vi ses på lördag kväll? Ja, lördag klockan 8 passar mig utmärkt. Toppen, då hörs vi av igen. Jag ringer dig imorgon efter jobbet. Det blir bra. Jag väntar på ditt samtal. Det var verkligen en jättemysig kväll med dig. Tack. Hoppas du får en bra väg hem. Tack så mycket. Sov så gott och dröm sött. Du med. Vi ses snart. Vi ses snart. God natt. God natt. Dröm sött du också. Hej då och vi hörs.